Skulle ner, tre riktigt bra lag där samtidigt. Och bra start för dem. Vi kommer fram också stämplat. Grann till honom att fota här. Mitt var rätt. Man kommer också markbyte på Högstad. Gör det väldigt säkert. Jajamän. Är bara 45 sekunder efter Isra. Och så Färmur. Och gör det på lite grann. Oj, och så fram. Andra hållet. Det var dåligt, det var bra. Gått lite långt ner här. Det var Daniel Svensson i andra hållet där. Alltså det var ute. Och Växjöterna brann på Gamvik Skara, ja. Start då. Här kommer de nu till sista kontrollen, mina damer och herrar. Här har vi nu uppgörelsen. Vem ska vinna den första sträckan? 10 milar, 2010. Lille Liljekvist, Delta kanske, Kalle Nyskoren eller Kalle Maranti, Micke Hermelanti. MS Parma som kommer alla först in här. Och de jagar bakom, men MS Parma har brottat. Det är seger på första sträckan. Vi ser det. Och han får först. Sen Johan. Och så Lille Kvist. Och så Lille 23. Och så Herman Lassi. Och så Delta. Och Kalle Nilsson. Och här kommer, det där är väl Erik Johansson. Kristian